En sån lockesnor kan vara väldigt grej att ha till flöjtene sina så den har kontroll på dem. Det är klart du kan laga dig själv i enkel hyssing eller sånt, men här på den här så är det plats till tre flöjter. Det bara dra fjöra tillbaka här så kan du putta den flöjta du har in i strikken och så är det har du kontroll på den. Det här är det plats till tre, det som oftast har du kanske med dig tre till fem flöjter och har du par sånne snörer då så har du det du trenger. Det är ju en fördel när du först kommer ett dyr när du sitter i locker så må vi ju släppa flöjten en gång och sitter du i snö gräs ett land och du släpper flöjten och du är lite uppgirad när även kommer så är ju plötsligt den flöjten borta så och ha en sån snor är en försäkring i förhåll till att inte miste flöjten plus att när du kommer hem att förjakta så kan du bara hämta den upp på en spiker istället för att det är i flöjt i lomma är i dashboard och allt möjligt sånt så har du plötsligt mista flöjten så ha det som en huskeregel, ha alltid fløytene rundt hersen i et eller annet form for snøret.